Hej igen! Nu är Sally 2,5 veckor och allting känns fortfarande fantastiskt bra faktiskt. Förutom att Bella är sjuk hemma nu. Och det är, då måste man ju dra sitt lass som partner tycker jag. Men det är svårt för att Sally, ja, det hon vill göra det är att amma och gosa hos Bella, inte hos mig. Och det var så med Gillis också, det är så jäkla svårt det där. När vi bara hade Gillis så var det ju, ja, men då var det ju jättejobbigt nästan att inte liksom kunna hålla i sin egen son utan att han blir sur. Men den här gången så är det, ja, det är som det är, och vi jobbar enligt en princip numera som heter rätt är lätt, eller lätt är rätt. Ja, något av dem i alla fall, men ni förstår poängen. Att man behöver inte överjobba saker och det behöver inte vara extra jobbigt och sådär. Men idag så ska jag egentligen försöka svara på lite frågor som jag har fått under alla de här veckorna, men framförallt på det sista avsnittet. Så vi djupdyker väl in i dem helt enkelt. Först är det någon som frågar om jag tyckte att hela processen gick fort. När från vi åkte in tills hon var ute och jag fick hålla i henne. Och det är alltså, det går ju på 10 minuter känns det som allting. Och det, man är ju så mitt uppe i världens häftigaste prestation någonstans. Jag sitter på läktaren och hejar och servar med typ, ja, vad ska vi kalla det, druvsocker om man skulle översätta det till någon slags idrottstävling. Men ja, det går superfort, men man kommer ändå ihåg liksom varje sekund av alla de här timmarna som man hör på. För vår del var det ju drygt 4 timmar när vi kom in. Men det är, alltså, de 4 plus de 4 timmarna med Gillis, det är ju mina 8 bästa timmar i livet hittills. Det liksom bygger upp till en fantastisk final när de kommer ut. Så är det. Sen frågar ni, eller några, Elin närmare sagt, frågar vad jag hade för bild av mig själv innan jag blev pappa. Var det svårare, lättare, stressigare, konstigare? Jag trodde ju att rollen som pappa gick ut på att vara en lekfarbror och att jag skulle hitta på lekar och att jag skulle få mina barn att skratta när jag kör bilarna roligt typ. Men riktigt så är det inte, utan Gillis bestämmer ju lek och då ska jag vara med på leken på samma villkor och tycka att det är lika kul som han att klättra upp för soffan 149 gången typ. Så det är ju en utmaning, men ja. Det är ju roligt. Om han har roligt så är det ju roligt liksom. Och sen är det ju, för min del, jag tycker ju sen jag blev pappa och speciellt andra gången, det känns som att varje gång så dräneras jag på testosteron typ. Jag är inte lika kantig, jag blir inte liksom alls lika förbannad när jag är ute i trafiken till exempel. Innan Gillis kom, då hade jag svår road rage när folk inte använde blinkers till exempel. Men nu är det, spelar ingen roll. Jag kör sakta och bromsar in och så liksom rycker på axlarna. För någonstans är det, jag antar att det handlar om att det finns så mycket mer i världen som är viktigare än att mina medtrafikanter använder blinkers. Ja, här är någon som frågar om jag trodde att jag skulle ha barn när jag var yngre och vem som kom på barnens namn. Och jag har ju vetat att jag vill ha barn sedan jag var kanske 8 typ. Då gick jag och längtade efter att få egna barn, för då fick jag några små kusiner och jag tyckte det var så jäkla mysigt och spännande och gulligt och roligt på alla sätt och vis. Och det tog jag tillvara på. Så att jag började ju som simtränare med små barn när jag var 13-14 någonting. Och sen jobbade jag på dagis och så jobbade jag på en särskola och så fortsatte det på den där vägen. Och innan jag fick egna barn så var jag ju nästan, ja, jag facetimade med mina brorsbarn varje dag. Så fort jag kom hem från jobbet, det var det första jag gjorde. Kom en facetime för innan de blev sura och ledsna och så rullade det på liksom. Så att jag har alltid velat ha barn och längtat efter barn. Och namnen, det är faktiskt jag som har kommit på båda namnen. Eller det är mina idéer. Vi slänger ju upp liksom namn hela tiden och så slopar vi liksom 9 av 10. Nej, säger vi till dem. Nej, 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 ja. Så hamnar de på en kanske-lista. Och Gillis, det hette ju min farfar.
Och Sally har vi ingen som helst koppling till överhuvudtaget. Utan jag googlade Sveriges mest ovanliga namn eller något sånt där. Och då kom Sally med på den och då tyckte jag att det här är skitbra. För jag vill inte att... nej, men jag vill ge mina barn något unikt namn också. Och det är ju inte jättevanligt, men jag tycker bara att det ger mig fördelar att ha ett annorlunda namn. Om inte annat så är det ett samtalsämne och det är alltid bra. Den sista frågan, den handlar ju, det är en ganska stor fråga, men den handlar om ett par som har förlossningsskräck. Fast de är inte gravida än. Och då är ja, det som gör att de inte vill bli gravida är för att de är rädda för hela graviditeten och själva förlossningen. Och då är ju frågan hur vi tänkte kring alla risker och om vi har googlat och om det har hindrat oss att bli gravida tidigare. Och det kan jag inte säga, för det gick ju ganska fort för oss. Vi blev inte gravida. Bella blev gravid efter ja, lite mindre än ett år efter vi blev ihop. Och då hade vi hunnit förlova oss innan också. Men det är ju, alltså, precis som jag har sagt förut, att liksom som kvinna går igenom en förlossning, det är ju någonstans... det är en existentiell liksom fas i livet någonstans. Och det är självklart att det är förenat med jättestora risker. Liksom. Men viljan att få ett barn tillsammans... alltså det är svårt att svara på frågan varför man vill ha barn, tycker jag. Är det för att man vill ha det roligt? Nej, det är ju ett jättekonstigt svar. Är det för att man vill... är det någon ytlig grej att man vill se hur en blandning blir? Ja, men det är jättekonstigt. Man kan inte skaffa barn för att man vill se hur en blandning blir. Och sen... jag vet inte hur man svarar på varför man vill ha barn, men jag kan svara på att det inte hindrade oss. Och att jag tycker inte att det är någonting som behöver hindra någon att skaffa barn heller. För att... alltså, vi har en kompis som har... endometrios tror jag det heter, och då är det ju ännu mer riskfyllt att skaffa barn. Och i en sån situation förstår jag att det är att man tänker en extra gång för att det är förenat med ännu mer smärta, men alltså jag har ju inte, det är väldigt svårt för mig att svara på det här, men för min del som man så hade det aldrig hindrat mig från att skaffa barn om det skulle göra ännu ondare, för jag vet ju ändå inte vad är det här för smärta liksom. Och en graviditet, i alla fall för oss, så vi liksom väddes ju ännu mer samman, jag och Bella. Och speciellt i slutfasen när man inreder ett barnrum, det sätter fart på jättemånga konstiga känslor och tankar som jag inte riktigt vet var de kommer ifrån. Men om jag skulle ge några tips så tror jag ändå att det bara är att... det är precis som läkarna säger, när man har brutit ett ben... man ska inte hålla på och googla det, för då, alltså, Google och medicin och läkarvård är inte kompisar, för då blir, har man alltid cancer i knäskålen eller, ja, det, oavsett vad vi googlade första 3-4 månaderna under, när Bella var gravid med Gillis, så då var det missfall liksom, det spelade ingen roll. Om hon mådde illa, ja, det kan vara tecken på missfall, och det är framförallt på den här världens sämsta sida, familjeliv tror jag den heter. För att där är det bara negg och skit som står. Ingenting glatt, ingenting positivt. Allt resultat som man hamnar där på, då är det negativt. Så att, det är också ett tips. Skippa och läs det som finns på familjeliv. Så, men det var väl mina sista tankar och mina sista svar för idag. Kommentera gärna om ni vill se mer av mig och Bella i Gravid vecka för vecka. Vi ses!